Och jag, Valentina är lite rädd för mig. Hon är rädd att jag ska skoja. Jag ska skoja. Jag ska vara... Jag förstår inte dig. När du skojar. Jag ska inte skoja med dig. Okej. Okay. Du är bara mycket fin. Tack så mycket. Visst var det fint sagt? Du är mycket lik mig. Tack. Jag förstår inte. Ska jag säga, förstår du det? Ja. Då säger man spasibo. Пожалуйста. Пожалуйста. Och då har jag lärt mig på ryska, jag har lärt mig att karajo, det är bra. Det är bra. Men velikalypna, vad betyder det? Velikalypna. Betyder fantastiskt, jag vet. Fantastiskt, ja. Då är här Valentina Kiriak. Hon har gjort mycket nytt, ni får höra. Jag har sett dem på nätet. Lyssna och njut till Valentina Kiriak. Applåder! Sjunga på svenska. Jag vill tacka mina lärare som hjälper mig att översätta den sången. Den här sången heter sången till världen. Om fred i hela världen. Jag önskar höra barnens skratta och inte tjäna så.
blir till de blåa seglen ett ögonblick av magi. För enar våra hjärtan, vi tar varandras händer. Vi är de enda i världen. Varje hjärta blomstrar som en blomma blommar. Solen skiner på oss i hela stora världen. Musikanten spelar verket, poeten skriver versen. Sången är alltid med och ska uppfylla era drömmar ett ögonblick. Det är fantastiskt! Titta! Vi är inte riktigt färdiga. Ni förstår, alltså fantastiskt! Du översätter från ryska till svenska. Det var väldigt lätt, va? Nej, det var svårt. Och då ser du, var bor du här i Malå? Det är hemligt. Jag hade inte tänkt hälsa på, du har din man här så att du kan vara lugn. Men i alla fall, då sitter du där och jobbar med musik. Hemma och skriva musik, ja. Okej. Okay. Men då säger så här då. Jag har hört någonting.